grove by the river. Ja, god morgon. Idag är det bara jag som ska fiska, men det ska väl kunna gå bra. My baby and me. It's such a long time ago that I kissed you on that swing. Now I don't know about you, but I remember everything. Fick jag på en riktigt fin röding. Nu är det bara ner med spöet och fortsätta. De kanske är på hugget nu, så försök ta en till. God morgon och välkommen till dag 2. Igår var ju Kasper fiska i Hamtjärn och fick en hyfsat fin fisk. Men vädret var ganska dåligt och vi fick inte så många bra bilder. Men idag är det min tur att fånga fisk, så nu kör vi! Ja, nu är jag här i Hamtjärn och ska försöka ta några fina fiskar. Vi får se hur det går. Jag är taggad. Hoppas ni är taggad. Nu kör vi! Jag startar med ett vanligt sånt här standardspö, ett stort bänke och en blinkande grej, och så skramlar det. Och så en liten mumiska. Ska vi sätta på Margot på den och så kör vi. Ja, jag hade precis ett napp nu då. Det var en riktigt stor fisk, han böjde kroken. Åh, vad tråkigt. Nu är det bara trassel. Men det är bara ner i mitt igen och så kör vi. Nu har jag en här igen. Ja, kom igen då. Nej! They ask you how you are, you just have to say that you're fine. And you're not really fine. Det var en röding i alla fall. Jag såg den i hålet. Inte lika stor, men... det är inte kul att tappa dem. Det är det inte. Bytt ställe lite närmare in mot land, så vi får se om det är resultat. Nu blir det maggotbyte. Time to wake up, baby. Time to wake up.
Han var på. Shit. Åh, nu missade jag en till. Åh, vilken puls man får. Vad är det för fel? Jag tror jag ska byta spöet till en annan krok för att det här håller ju inte. Det håller ju inte längden det här att tappa flera fiskar. Ja, mina vänner. Nu börjar dagen närma sig sitt slut och det har inte varit så lätt. Jag har ju bränt mina chanser på att få en riktigt fin fisk. Men det har varit kul att få komma ut och fiska igen. Det var ett tag sedan och vädret har varit strålande och det har varit en riktigt fin dag på isen. Om några veckor är det premiär i Tjärnmö V. Där simmar det runt 5 kilos rödingar, så missa inte det och glöm inte att prenumerera för fler äventyr och grymma videos i vinter. Vi syns snart igen. Ha det!